Hej! Vilka är ni? Jag heter Thomas Lundqvist och det här är Erik Häger. Och det här är Svarta Kattens dockteater. Aha, det är det ni ska göra. Ja. Spännande. Hur länge har ni sysslat med det här? 30 år. Oj! Spännande. Ja. Varsågoda. Tackar. Och sätt igång. I juryn här i 3 år, talangjuryn, och det har nog hänt att vi har sett någon som har gjort någon form av dockteater, men jag trodde aldrig att jag skulle njuta av att titta på det och tycka att det var roligt, och jag trodde aldrig att jag någonsin skulle se en publik stå upp och jubla åt det. Tackar. Otroligt skickligt gjort, måste jag säga till er bägge. Väldigt imponerad. Tack. Jag förstår att du har turnerat länge med det här, för det här finns definitivt en scen för. För väldigt, väldigt länge sedan, vi pratar 50-60-tal, så revolutionerade Ray Harryhausen filmindustrin genom att för första gången stop motion animera levande skelett på bioduken. Det enda han hade behövt var ju er två och några snören, för ni gör det så mycket bättre. Tackar. Ja. Jag röstar naturligtvis ja. Jag röstar naturligtvis också ja. Och det är naturligtvis 3 ja. Tackar.